I've been trying high and low. I don't know which way to go. I've been looking all around. Emptiness is all I found. Steven Johansson flydde Bromma direkt efter studenten och har sedan dess levt som säsongare. Alperna på vintrarna och Gotland på sommarna. Nu har han dock för första gången bestämt sig för att flytta hem. Det var ju lite roligt när vi liksom... Carola är ju liksom på ett sätt sjuk i huvudet, man får säga det. Nej, men när vi kommer in, vi sitter på Silverbullet bar. Carola kommer ut i baren, det är sånt jävla drag. Kissat på stickan och säger så här, jag är på smällen. Sitter 50 pers, man bara... Typ den bästa festen. Ja, det var en riktigt bra fest. En riktigt bra fest. Du ska flytta hem. Ja, jag ska bli pappa liksom, vad ska jag säga. Men, nej, men sen får vi se. Sen är jag nog lite klar här. Liksom. Hur länge har ni varit tillsammans? Sen vecka 3. Pang, sa du. Mm. Din förlust. Jag kan sätta 100 spänn på den tillbaka inom ett år. 100 spänn.